Ja, ett vårtecken skulle jag vilja säga att det är inte tussilago och blåsippor och sånt, utan här framför mig ligger det en massa härliga löparskor. Och så har jag bjudit in dig, Maria Kraka, eftersom du har skrivit om den magiska milen. Det låter långt, en mil för många. Ja, det låter långt för många, men de allra flesta kan göra det. Är det så? Ja, absolut. Vi ska titta på bilder. Vi måste sätta dig på kartan här, för det är ju roligt att se hur du såg ut en gång i tiden när du verkligen löpte professionellt. Så här har vi bilder. Och i den här formen kanske du inte är ännu. Nej, inte eller närheten ännu, säger jag, fortfarande, faktiskt. Skulle jag säga. Ja. Nej, det här är faktiskt 1998. Ja. Men om man har sprungit hela sitt liv, har man kvar det i kroppen? Ja, alltså du menar fördelarna av det? Ja, men lite grann, det är klart att man har det, det tror jag. Ja. Jag tror att man, när man väl har lärt kroppen att springa på ett visst sätt, så kan man ju, kroppen, det finns ju något som heter muskelminne. Mm. Så att det är den klart känner att, igen. Ja, och tekniken har man ju kvar, så att det är klart att man har mycket nytta av det. Men det som är lite förtröstansfullt här, för om man ser de där bilderna, då lägger man ju nästan ner. För det är ju en som tävlar och ägnar hela sitt liv åt att träna. Men när man läser den här boken, då blev jag så glad, för då kan man börja stadium 1, steg 1, eller vad kallar du för nu? Nivå 1. Nivå 1. Ja. Och det är ganska enkelt. Ja, alltså nivå 1, det är ju för dem som i princip inte har sprungit tidigare alls. Nej. Alltså om man vill börja löpa. Dag 1, vila. Ja, men det är väl en skön början. Ja, precis. Så jag tänkte att det här låter bra. Och sen är det faktiskt en väldigt mjuk start. Ja. Hur börjar man första dagen? Ja, nu kan jag den inte rakt ut, men jag antar att det är liksom att det är lite jogg, lite gång, lite jogg. Nästan ja, bara. Att man bara liksom långsamt vänjer sig vid det. Mm. Och sen så menar du att om man håller på så, det är ganska lång tid som man håller på tills man uppnår att komma upp i en bra tid eller till och med den här magiska milen. Ja, alltså jag tycker att det viktiga är, framförallt om man är nybörjare, så är det ju liksom att börja långsamt så att man inte drar på sig någon skada eller får ont någonstans. För då blir det de här avbrotten som gör att man kanske inte kommer igång igen. Nej. Utan att man verkligen tar det lugnt, och inte bara för det fysiska utan även för den mentala delen. Så att man inte hinner tröttna. Nej, och att man känner när man kommer hem, det här orkar jag inte göra en gång till. Sen har du varit noga med att man gör inte varje dag. Utan man ska vila emellan. Kroppen måste liksom ta igen sig. Och sen så småningom kommer man att komma upp i det här magiska. Absolut. Ja. Men du, det är billig sport, så kan man ju säga. Sen kan man ju köpa en massa prylar, men man behöver inte det. Men det som ligger framför oss här, det är någonting nytt, att det är såna här roliga färger, så som karameller nästan. Det här är en bra investering, en bra sko. Ja, alltså jag tycker att är det någonting som man ska köpa så är det, och lägga sina pengar på, så är det en bra sko. Just för att en bra sko kan också minska skaderisken. Och ja, egentligen så är det ju det enda man behöver. Mm. Men om man, en bra sko, det går inte att säga det, va? Det är väl olika för olika personer? Ja, så att man bör ju ta sig till en butik som säljer skor och testa ut vad det är för någon sko som man behöver. För alla fötter ser olika ut, alla kroppar ser olika ut. Kan du ge något tips om man ska köpa ett par skor, vad ska man tänka? Alltså om jag skulle välja, om jag bara ska ha ett par skor och jag ska ha det till att springa lite blandat i, då skulle jag nog satsa på en ordentlig, lite tyngre sko. Jag skulle nog inte gå med de här superlätta. Okay. Och mycket för att de inte ger den stabiliteten som en lite tyngre sko ger. För det ska vara stabilt så att man inte får skador, helt enkelt. Ja. Men en sån sko, då kan man också promenera i den. Absolut. För det är bättre att göra det än att köpa tvärtom. En promenadsko springa i den. Ja, definitivt. Du har ju sprungit jeans, läste jag i din bok. Ja. Man kan springa i man allting kan springa egentligen. I allt, ja. Men du, det som också kändes bra i det här är att alla de här tekniska prylarna behöver man inte ha. Nu är det ju så fantastiskt med mobilen att många har ju smartphones. Och då kan man ju gå in och titta på olika appar. Vad använder du själv? Det finns ju massor med appar. Jag använder oftast, nu ska vi se här, den heter nog, inte Runkeeper, Sports Tracker heter den. Ja, nu ska vi se här. Nu ska jag välja löpapp här. Bara för det hittar jag inte. Där den. Där är den. Bra. Nu ska vi titta på lite olika. Här är bara ett exempel på olika. Jag kan börja med den där. Det var Runkeeper, va? Mm. Och den har jag faktiskt använt. De är rätt lika de här, men det roliga är att de är gratis. Mm. Och du använde, vad sa du att du hade? Sport trackers. Det är den där. Vi får se. Nu blev det lite upp och ner här. Men det är ju också att den helt enkelt visar
avstånd och fart, eller vad är det du använder då? Distans, hur långt man har sprungit, vilken hastighet man håller. Och på det, alltså det blir väldigt lätt då, om man ska köra intervaller och mäta upp liksom sträckan och se hur fort man springer den på och vilken fart man håller. Då är fångaren med istället med en kamera här, för det blev inte riktigt sådär med skärmen. Här är den, ja. Och det är ju det man behöver, tycker jag. Det är roligt med en morot liksom, att veta hur mycket man springer, och framförallt ibland titta efteråt, var sprang jag någonstans? Ja, det också. Hur långt blev det? Du, när det gäller musik då, springer du med eller utan musik? Varierar, fast om man säger när jag tävlade så sprang jag aldrig med musik. Då ville jag bara ha tyst och kunna koncentrera mig på det jag gjorde. Men idag så vill jag ju verkligen ha musik, eller jag kan lyssna på olika dokumentärprogram också. Lite gör du när du springer? Ja. Det skulle inte jag kunna koncentrera. Nej, men om jag springer distans, om jag bara ska ut och, liksom, och jogga och springa långt. Okej, för då är det nästan sådär mentalt att du kan... Ja, det är det. Och hur långt springer du då? Det varierar, men oftast mellan... Jag har en slinga som är antingen 7,5 eller 11. Så att, och det tar ungefär... Ja, men 11 brukar ta någon timme. Därför att det som man har läst här, nivå 1, då är målet, man ska sätta upp ett mål, skriver du i din bok. Målet är att man ska göra, är det en mil du talar om då, på milen. Ungefär 65 minuter. 65 minuter. Och det är för en nybörjare som man ska komma. Hundra, hur lång tid ska man ta på sig för att komma upp till en mil? Jag har ju tagit ett år. Tagit ett år på alla. Så det är väldigt förtröstansfullt när man läser det, för man ser att det kommer inte gå på en gång. Nej. Men såna här lopp då? Jag ska springa vårruset, det är bara en halv mil. Är det bra att ha sådana mål, tror du? Absolut. Så att jag har ju halvvägs in på de här programmen. Så är ju målsättningen att springa då 5 kilometer i det tempot som man sen önskar springa milen på om ett år. Och sen nivå 2, hur lång tid tar det för en mil då? Runt 50 minuter. 50. Och sen är det svåraste? Svåraste, det är nivå 3, och då är det under 40. Under 40, det springer du förstås? Inte idag. Gör du inte? Nej, det gör jag nog inte. Alltså. Nej. Utan kanske, om jag pressar mig, kanske att jag kan springa på 45 kanske. Du, det här med motivation är tycker jag, det svåraste. För dels ska man komma ut och göra sådana här skor, och det tycker jag är jätteroligt. För då känns det som att nu blir en ny start. Men sen är det att min hjärna bara säger att jag ska springa hem hela tiden. Gör den? Ja, den liksom går emot mig. Ja. Men då gäller det kanske lite att bestämma sig innan för vad det är för någonting som man ska göra. Och sen så jag tycker att det är helt fantastiskt att använda sig av intervallträning i olika former. Just för att det blir lite lättare mentalt. Om man får springa en bit och sen så får man stanna och vila. Då kan jag tipsa om, men det kanske du kan, Tabata. Nej. Jo, jag springer det fortaste jag kan i 20 sekunder och sen småspringer jag 10. Och så håller jag på sådär, en Tabata i 4 minuter med sådana intervall. Och det orkar man. Och sen kan man göra 1 eller 2, det gör ju 5 eller 6 Tabata. Ja. Så att då blir min hjärna, då fokuserar den på helt andra saker. Ja, men det är ju jättebra. Och sen så det här med liksom att ha musik och ha sin mobil. Du måste visa det där också, som jag faktiskt aldrig har sett förut. Det här, det är ett bälte som man kan stoppa in mobilen i. Och sen får man in sladden här. Du får nästan visa. Du får nästan sätta på med den. Ja. Du sätter det liksom diagonalt över dig. Ja, så jag sätter den. Ska vi se här då. Så här. Så där, ja. Och där kan man ha mobilen här. Då har du mobilen där. Ja. Och så stoppar du in sladden i mobilen här så att inte den hänger och slänger. Okej, vad smart. Och sen finns det plats för både nycklar och kort. Du, nu är det bara att lägga. Vi kommer att ha skorna på vår Facebook-sida, ditt bälte och så din bok förstås. Och sen är det bara ut och kubba. Ja, enkelt. Enkelt. Ja, hörni, gör det. Alldeles strax är jag tillbaka igen.